Utanför artisten så står den här skulpturen. Det har nu också blivit dags att avslöja hur det gick i våran tävling, eller i min tävling som jag hade för några dagar sedan. Och svaret är att statyn är inspirerad av Neverending Story. Och först med det svaret var Laila Elg. Så grattis, jag skickar en fornfelaskiva till dig. Och nu ska jag sjunga en folkvisa till detta fyrkant kors. Här kommer den. Hej och hå, snart är det jul, för mor har nyss slutat baka. Och faran hugger en grana topp och sätter kärva på taka. Nu tändas åter de fyra juleljus och spel man dricker ur morfars stora krus. Och hela natten det vakas. Hej och hå, snart är det jul, för mor har nyss slutat baka. Och faran hugger en granatopp och sätter kärva på taka. Nu tändas åter de fyra juleljus och spel man dricker ur morfars stora krus. Hela natten det vakas.